Nu är de här för att sänka musiken här. Så. Hej, välkomna. Här sitter vi och myser här i soffan här. Och det är den fjärde advent idag. Det här ska hända sen faktiskt. Och idag har vi inte köpt ett skit på Willys. Nej. Idag tänkte jag att vi skulle ha lite rymdstuga här, så här in på jul. När julklappar ska köpas in och allt ska bli perfekt. Vad ska vi rimma på? Vad är årets julklapp? Var det en matkasse? Årets julklapp är en matkasse, alltså en färdig matkasse. Så det ska vi försöka rimma på nu. Ingen får se vad jag skriver. Ja, vi ska komma på egna. Men gud, det här kommer ju ta tid. Men vänta, en matkasse, är det för liksom en dag eller för en vecka? Nej, det, men det är så här, man får hemskicka en påse med typ selleri, kålrabbi och crème fraîche. Och så står det så här, ta lite selleri och så lite kålrabbi och crème fraîche. Och så kan du göra det här, de här maträtterna med. Men det var bättre än jag trodde. Hur fan kan man ha en matkasse? Klar! Nej, det är inte alls det. Nu är jag färdig. Hon skriver också, fan också! Okej, jag är också klar, fast det här är inte alls bra. Ska jag börja? Här är Ludvigs rim på en färdig matkasse. Om du trött i mataffären är, kommer denna klappen vara dig kär. Den var lite... Ja, det var ett bra julklappsrim. Du buar inte i alla fall. Nej. En veckas tid är inte lång, så onödigt är det att bli vrång över maten som inhandlas ska. Så här är en julklapp från någon som säger tja och plingar på din dörr med en kasse med kanske lite krasse. Hur ska man få plats med den på en sån här liten etikett? Det var jättebra för det. Ja, då kommer vi in. Hej, jag heter Hasse. Här får du en färdig matkasse. Det var sämst. Ja, det var sämst. Då var min bättre än den. Min var bäst. Vadå? Men du säger ju vad det är. Det ska man inte göra. Då får du någon säga... Du ska inte säga vad det är. Ska man inte säga vad det är? Nej. Du får ju... Du. Färdig bullen. Färdig. Tja! Okej, nu då. Såna där pekskärmsvantar. Det är skitbra. Jo, pekskärmsvantar. Alltså. Du behöver inte ta dig vanten för att hålla på med din... Nu börjar jag. Jaha. Klar? Vänta. Nu ska de få se. Vänta. Ja, nu avslöjar jag inte vad det är i alla fall. Okej, jag är typ... Ja, jag är klar. Segröv i mitten. Kom. Segröv. Vänta. Okej, jag är klar. Okej. Det här är Ludvigs rim på en pekskärmsvante. Man måste vara smart för att fatta det. I detta paket ser du varken en iPhone eller HTC, men något liknande som kommer få dig att le. Det var inte liknande en iPhone. En vante är ju inte liknande en iPhone. Det var inte bra det. När kylan dina fingrar når blir du nog glad om du detta får. När du i vinternatt vill skriva kommer dina fingrar varma bliva. Det var det bästa som vi har sagt hittills. Tack. Bra Frida. Här kommer den som jag inte avslöjar vad jag ska ge då. Hej hopp i gummiskogen. Här får du något jag inte tänker berätta vad det är för något. Ja, men du sa ju inte vad det var! Det rimmade inte. Titta här nu kommer det här vara i tre delar. Åh! Frida delar i tre delar! Allting kan gå i tu, men en kaka kan gå i tre bitar. Vad är det som spelar? Näst sista grejen. Vi rimmar på bil! En bil. Ja, nu är jag klar. Jag är genialisk. Det här var kul. Helt tomt. Ja, klar. Ludvig! Här kommer Ludvigs rim på en bil! Här får du en väldigt stor klapp som inte är gjord av papp. Ja, nu bröts det visst där. Herregud! Nej, men. Vi har bytt kläder! Vi har bytt kläder. Fast inte Ludvig. Här kommer Fridas rim på en bil! Detta är en klapp som kan köra i klapp. Den är så stor att den i ett paket inte platsar. Men det är väl fint att någon satsar på dig. För du är min tjej och jag älskar ju dig.
I detta fordon kan du köra och se upp så du inte krockar gör, för då kan olyckan börja krocka. Ja, det var ett ganska dåligt. Linus rim på en bil! Ja. Okej. Okay. Det här måste man ha körkort för så man inte dör. Det var faktiskt bra. Visst var det bra? Ja. Se, nu är vi kompisar igen. Ha? Visst var mysigt? Ja. Aj. Vad ska vi rimma på nu? En sista grej. Ja, en hora. Nej. En hora kan vi rimma på. En liten hora. Jag är ju där. Med hjälp av den här kan saker och ting bli stora. Här får du en på sån. Kan inte vara det. Men sluta nu, Ludvig. Sista rimmet nu. Ja, vi har ju så här fina bestick. Bestick? Bestick ger man så här bort. Så får man alltid typ mamma så här. Här har du din samlarsked. Här får du en kul silversamlarsked. Du ska alltså rimma på en silversamlarsked. En silversked, en sked. En silversamlarsked. Okej, okay. Eller bara sked. Bara? Ja. Sked, silversamlare. Sked. Jag kan inte, jag känner. Sked, sked. Silverskedsamlare. Sked. Sked. En samlared-sked. Sked. Det ska vara en sked. Du ska göra ett julklappsrim till en silversamlarsked. Vad förstår du inte med silversamlarskedan? Och den här är faktiskt grym. Nu men nu vill jag köra. Vänta. Frida är klar, jag är klar. Jag är klar. Då kör vi. Här är Ludvigs rim på en silversamlarsked. Nu kära vän ska du få en mycket fin sak som passar dig med mycket bra smak. Ja. Den var inte skitdålig. Nej. Okay. Nu är det Fridas rim på en silversamlarsked. Här får du ett litet ting som du med på ett glas kan säga pling. Detta kan du även äta med. Och det är ju en silversamlarsked. Men här kommer det grymmaste. Här kommer Linus rim på en silversamlarsked. In till sallad, glass och maten läggs denna bredvid faten. Motvilligt medger jag att den var väldigt bra. Ja! Det där var alltså våra städerskor som gick förbi där. Då har vi rimmat lite här och haft lite mysigt. Då gör vi så här, men jag i alla fall. Aj! Jag med. På den där fäsken. Kan de bara hålla käften uppe då? Kom hit, ortis! Lägg det här. Du får lägga det på oss. Tänk köra det här fjärde adventsrimmet på engelska. Mm. Förstår du? Mm. When the fourth candle's burning, Santa's in the town, and he's got a lot of pounds. Så nu sjunger vi. Nu har vi jul här i vårt hus, julen, det kommer hopp, tralala.